Hej! Nu ska vi träna på adjektivkomparation. Det är 12 uppgifter. Vi börjar med instruktionen. Instruktion: komparera adjektiv. Adjektiv: hitta felen. Läs meningarna noga, ordentligt. Adjektiven som är understrukna är fel. Ni kommer få olika meningar. I varje mening finns adjektiv som jag har dragit ett streck under, som är understrukna, och de är felböjda. De är felkomparerade. Och ni ska skriva rätt adjektiv på raden. Ni ska rätta adjektiven. Och för att repetera och komma ihåg så har jag gjort en liten tabell där jag visar hur man komparerar adjektiv. Och då har vi först positiv form som är grundformen. En eller ett. Då har vi glad här, stor, bra eller spännande. Det kan ju också vara glatt eller stort. Vi har komparativ, där man jämför två parter. Det kan vara personer eller platser eller så, saker. Då har vi gladare. Jag är gladare än dig, till exempel. Större. Ditt hus är större än mitt hus. Bättre eller mer spännande. Vi har superlativ som är mest, gladast. Adam är gladast i klassen. Störst, bäst, mest spännande. Och sen har vi bestämd form, och det använder man efter bestämd artikel eller possessiva pronomen. Så efter den, det, dem eller possessiva pronomen. Min, mitt, mina, din, ditt, dina och så vidare. Och just de här fyra raderna visar ett adjektiv från varje grupp. Grupp 1 är det are, ast. Grupp 2 blir det rest. Och grupp 3 är ju oregelbundna, de byter ju helt. Medan grupp 2 i alla fall bara har vokalväxlingar. Och sen har vi lite längre adjektiv, eller sådana som slutar på till exempel ad, ande, ände, isk och så. Då blir det mer och mest man komparerar med. Och i bestämd form så är det bara den första här, areast, som slutar på e. De andra slutar på a. Om det inte är den här som behöver mer mest, då är det samma. Det finns redan en vokal på slutet. Det var en väldigt snabb genomgång. Behöver du träna mer innan du startar övningen, så har jag en film som heter Adjektivkomparation, eller Komparera adjektiv. Men nu börjar vi. Här är första sidan med fyra uppgifter. Ni läser meningarna och ändrar adjektiven så att de kompareras rätt. Ni kan pausa filmen nu eller fotografera sidan. Lycka till! Nu går vi igenom rätt svar. 1. Det står en gula soffa på altanen. Rätt adjektiv i meningen är gul. En gul soffa. Det är vanlig positiv grundform kan man säga. En soffa, en gul soffa på altanen. Altan är som en balkong fast på nedre våningen, på bottenvåningen. Ofta på gräset. Kan man bygga en altan. Uppgift 2. Det finns många höga träd i parken.
Min katt klättrade upp i det högträdet. Men rätt adjektiv i meningen är högsta. Och då blir det bestämd form. Då har vi hög, högre, högst, högsta. Det högsta trädet. Vi har bestämd artikel. Det högsta. Och substantivet hamnar också i bestämd form. Trädet. Vi går vidare. Uppgift 3. Adam är kort i klassen. Rätt adjektiv i meningen är kortast. Det finns flera personer som är korta, men Adam är kortast i klassen. Här jämför man hela klassen. Man tittar på hela klassen och Adam är kortast. Det finns ingen som är kortare än Adam. 4. Min man är gammal i familjen, men han är bara 8 månader gammal än mig. Rätt adjektiv i meningen är äldst och äldre. Min man är äldst i familjen. Ser ni här? I klassen, i familjen. Då tittar man på hela familjen och min man är äldst. Men han är bara 8 månader äldre än mig. Så här jämför man äldre än mig. Och när man jämför har man alltid komparativ form. Vi går vidare och tittar på 4 nya uppgifter. Pausa filmen nu så att ni hinner tänka. Nu går vi igenom rätt svar. 5. De bäst filmerna är de som slutar lyckligt. Rätt adjektiv i meningen är bästa. Det blir bestämd form eftersom adjektivet kommer efter bestämd artikel. Och substantivet hamnar också i bestämd form. De bästa filmerna är de eller är de filmerna som slutar lyckligt, som slutar bra. 6. Jag köpte en nya klocka förra veckan. Min kompis köpte en ny klocka igår. Min kompis klocka är nyaste. Rätt svar är ny, ny, nyast. På de två första är det ju en klocka. Då är det ju bara vanlig positiv form. En ny klocka. Och en ny klocka. Men eftersom min kompis köpte klockan igår och jag köpte den förra veckan, då är ju min kompis klocka nyast. Min kompis klocka är nyast. Om jag ska använda bestämd form måste jag ju till exempel skriva min kompis klocka är den nyaste klockan till exempel. Men nu är det bara att den är nyast. Uppgift 7. Liam är 7 år och Maria är 10 år. Liam är ung än Maria och Maria är gammal än Liam. Rätt adjektiv i meningen är yngre och äldre. Här båda de här komparerar, alltså det är ju komparativ, då använder man ju en. Man jämför två, i det här fallet personer då. Två personer. Liam är yngre än Maria. Och Maria är äldre än Liam.
eftersom hon är 10 år och han 7 år. När man jämför använder man komparativ. Uppgift 8. Min man brukar dricka varmast kaffe än mig, eftersom jag dricker kaffe med kall mjölk. Rätt adjektiv i meningen är varmare. För det är samma sak här som i förra. Det är komparativ. Man jämför en. Min man brukar dricka varmare kaffe än mig. Och sen slängde jag in en bisats för att förklara. Eftersom jag dricker kaffe med kall mjölk, då blir mitt kaffe kallare än min mans kaffe. Vi går vidare och tittar på de 4 sista uppgifterna. Pausa filmen så att ni hinner tänka. Nu går vi igenom rätt svar. Uppgift 9. Jag har 3 små stenar. Den gråa stenen är litet. Den svarta stenen är minst. Och den vita stenen är minsta. Jag ska visa 3 bilder för att ge exempel. Här har vi den gråa stenen. Här har vi den svarta stenen och här har vi den vita stenen. Och rätt adjektiv i meningen är liten, mindre, minst. Jag har 3 små stenar. Den gråa stenen är liten eftersom en sten. Den svarta stenen är mindre. Och då förstår man att den är mindre än den gråa stenen. Och den vita stenen är minst. Vi går vidare till uppgift 10. Min mat är ganska god, men min mammas mat är godaste. Rätt adjektiv i meningen är god och godast. Min mat är ganska god, men min mammas mat är godast. Eller min mamma gör den godaste maten. Men här, min mammas mat är godast. Punkt. 11. Jag tycker att jag jobbar på den bästa skolan i världen. Rätt adjektiv i meningen är bästa. Det blir bestämd form eftersom vi har den bestämda artikeln den och skolan hamnar i bestämd form också. Den bästa skolan. 12. Ibland ser man dåliga filmer, men den jag såg igår var den sämst filmen någonsin. Rätt adjektiv i meningen är sämsta. Eftersom vi har den bestämda artikeln den och även filmen hamnar ju bestämd för. Men den kan jag ta bort. Den sämsta någonsin. Ibland ser man dåliga filmer. Men den jag såg igår var den sämsta filmen någonsin. Jag har aldrig sett någon sämre. Nu har ni tränat lite på att komparera adjektiv. Nu får ni repetera och fortsätta träna. Lycka till!